tiden. Men du, det blir inte som jag tänkt alltså, mig, förstår du? Men sluta prata i mun på mig, pojk. Du. Herregud, jag blir så trött på dig. Blir trött? Alltså, du ska ta dina antidepressiva i den gula burken och inte haschet som ligger ovanför fläkten. Kan du hämta dem här? Antidepressiva för det. Så du vet, det är läkare att ta haschet. Alltså, haschet. Du får ju inte ens röka, har jag sagt. Nej, men alltså, jag röker inte, jag snusar. Du kan inte snusa alltså, dig, du kommer ju få ett hål, helpe. Nej, alltså, nej. Om du nu har kommit hit så pass långt i livet så att du har tagit studenten, då kan du inte springa omkring och tro att du mår bra. Men alltså, jag har alltid mått bra, vet. Alltså, vet. Det är bara att du tar hash, du tror att du mår bra. Nej, men nej, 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 men amfetaminet, det är där nere. Jag vet du vad som är mellantinget? Jag blir så jävla trött på det. Jag kommer slänga till mig ner halsen du, på du, dig. Du, vet du vad som är mellantinget? Ecstasy. Och det är den som jag tar... Kastar du soppan? Kastar du... Det här. Men det är gängor. Gänger. Som man gänga med? Nej, du, tror jag kan gänga med det här? Jag behöver minst 4 gånger så stort. Alltså grejen är så här. Om jag inte har 4 gånger så stort, då blir det problem, kan jag säga det. För då kommer jag få rivmärken. Varför skrattar du? Du vet själv vad jag talar om nu här. Jag är så trött på dig. Vet du det? Jag är så trött. Varför trött på mig? Jag vet inte om jag orkar ta den här diskussionen. Hon sitter och filmar när pressen är här. Du, gräns här. Det här kommer ändå ligga... Så negativt hela tiden. Det här kommer ändå ligga upp på YouTube imorgon. Så grejen är såhär, det är du som skäms, så är det inte jag. Grejen är såhär. Det är inte jag som sitter här och dricker och tror att jag är en jävla. Du. Det var inte jag som satte förlovningsringen på det här fingret, det var du. Inte fan var det, jag blandade in mig i vårt förhållande. Ska jag inte blanda in dig i vårt förhållande? Vem har du som startade då? Nu var det såhär, det var du som knägade efter mig i hur många år som helst. Okej, det var du som... Du kommer inte här och tro att du bestämmer helt plötsligt. Men det var du som stötte på mig på Spotify. Nu håller du käft, håll käft. Nu sitter hon i mitt liv. Skål på det. Hallå. Ta hot and sweet istället. Du, det är slut för länge sedan. Nu är det så här. Men grejen är så här, jag pengar ifrån boken så jag kan bara säga så här. Hallå. Bullen. Var bara bullen nu? Nu är det så här. Jag kallar för bulimi kanske. Bullen eller bulimi? Du får bestämma helt själv. Ja, nu är jag snäll idag. Det är upp till dig, lilla sen. Ja, bullen. Slash bulimi. Okej. Okay. Ja. Om du måste ta dina antidepressiva, för annars går du ner den här depressionen som det är nu. Hashet håller det bara uppe några minuter med det dåliga immunförsvaret du har. Hon syftar nog på BH. Pressen sitter och filmar. Eksemen. Pressen sitter och filmar på privata ställen. Eksemen för männen. Eksemen för männen? Vilken eksem? Vi har ingen eksem. Andras män. Andras män? Klamydian. Antidepressiven. Nej, antidepressiven för andras män. Kan inte gå runt och ligga med andras män? Nej, precis. Han tror du att du är någon jävla pimp eller? Har du gått runt och legat med andras män? Och var du tvungen att säga det här nu när jag satt här? Du. Förstöra mitt förhållande så att säga. Du behöver aldrig säga förhållande. För grejen är så här. Det jag har haft, det är ett förhållande. Du behöver inte skratta åt mig. Rätt i ansiktet på mig. För du. Du. Du är så töntig nu, Bullemi. Bullemi? Var det där ett nytt smeknamn för mig? Hallå, du, jag vägrar tro på den här skiten. Att du, nu sitter jag så här också. Du har väl din hemma där inne så du vet här. Jag får nästan kramp här. Yttersta lårmuskeln, alltså. Om det är så god när man tränar, det ser du här. Ska jag inte skryta? Ska jag inte skryta? Alltså det var du som sa till mig första gången på svensexan. Att, oj, vilka vältränade lårmuskler du har. Du har inte talat om föräldrar. Om du visar bilder på mig då ska jag tala om att jag sa inte att du hade vältränade benmuskler. Om jag visar bilder på dig. Nu ska det inte gå då för långt. Nej, nu ska vi inte prata om bilder. Ska vi prata om bilder? Då kan du bara kolla på bilden bakom dig. Den illustrerar våra förhållanden. En vas med rosor som står rätt upp i skyn. En annan vas med rosor som ligger om man inte vattnar dem så vissnar de kan jag tala om för dig. Ja. Du ser ju den med den har lämnat av pinnen. Precis, det är du. Jag har vattnat mina blommor, du har inte vattnat till dina. Det är därför förhållandet har gått som det har gått. Du ser bara på det. Du ser till det här med solglasögon. Vi är inomhus, lilla stumpa. Du ser inte tracka ner på mig för att jag är lite fashionable. Fashionable? Är det en fashionabel bulle? Eller vad är det frågan om? Det lät nästan som att du snackade om en bulle som var på inne. Har du en bulle i ögonen? Ja, jag får ont i huvudet av ditt snack. Du, grejen är så här. Det här snacket som du kör med, det går inte hem.
Du kanske skulle gå hem hos en skåning, för de har gröt i halsen. Och de fan, gröten i halsen påverkar nervsystemet som leder upp till gångarna här uppe i tinningen. Som i sin tur leder till bakre delen av hjärncentralen. Men, du! Du måste jävla Frankenstein där borta. Du, Frankenstein. Det var jag som avlade fram Frankenstein. Frankenstein för mig. Det syns ju inte precis. Nej, jag vet. Han var jävligt ful, den där Frankenstein. Du kan inte springa omkring och ligga med andras män hela tiden. Då blir det så att du får en syn i huvudet sen. Grejen var så här. Då får du gå omkring den för dig sen. Klart fan att det inte syns. För Frankenstein, han var jävligt ful. Ja. Ja, men han har ju inte ätit. Far och son. Han var, men det syns ju inte, sa du nyss. Han har inte ätit. Du kan inte gå omkring och ligga med andras män. Och du måste komma ut i garderoben någon gång. Kvinna, tyst. Tror du att jag tänker sitta här med dig medan du bara sitter där med benen kvar som en jävla kärring? Det, hur sitter du då själv då? Du, jag ska tala om för dig att tracka inte ner. Jag passar dig jävligt noga, du. Grejen är så här. Du säger så här, Frankenstein. Ja. Okay. Det där är gammalt. Du, vadå gammalt? Du sa det av flera minuter sedan. Lever du i nuet eller lever du i dåtiden? Jag lever i framtiden. Framtiden. Vet du vad jag ser i din framtid? En viss blomma. Jag kan tala om, för att kolla på bilden bakom dig så ser du sådär kommer du se. Ser du den här psykadeliska bilden? Om två... Exakt, så utan tänder och utan hår. Du, kan du som är kameraman nu, oberoende på vad du heter, säga vad, exakt vad du tycker om den här bilden? Fet och ful. Fet och ful? Varför garvar du som en liten kråka? Titta här, den här budden, nu kommer budden, han håller med mig. Buddha, han sagt det, Buddha lyssnar inte på mig. Han kan ju inte springa omkring och ligga med andras män hela tiden. Nej. Och han måste ju komma ut i garderoben någon gång. Du kommer inte bli en skottfirma istället. Eskortfirma. Vad säger du om det där? Du är en jävla hallig, va? Om det är något som jag eskorterar inte, utan det är du som eskorterar. Vad eskorterar jag? Jag bara tar det betalt. Okej, jag kan ju inte säga så här. Att okej, om jag eskorterar Elita Löfblad, ja, då får vi inte så jävla mycket pengar. Nej, du, bara spela pengar för honom. Hon har silikontötta. Det är ingen som vill ha din. Jag kanske inte ska gå in på det så specifikt, men den här finns ingen kille som vill ha en rumpa. Nej, det förstår jag visst. Det är därför jag kör med den här. Eller nej, vänta lite. Ja, det är orättvist mått. Det är här inne på toaletten med den lilla ringen kring den lilla. Det är orättvist mått om man säger så här. Det är rättvist mått. Du, grejen är så här. Det finns en kille som jag känner, han bor i Nigeria. Han heter Kunta Kinte. Vet du vem det är? Han brukar säga så här, jag ska klia mig lite. Håll tyst med det. Han kliar sig på innerbenet. Han säger, jag ska klia mig lite på penis. Men då säger jag så här, du. Okej, du kliar dig här. Din penis hänger i marken. Ja, den är så fint, den släpar efter dig. Den släpar? Tror fan att den släpar. Den har töjt ut sig. Väldigt tyst bara. Den är som en död gammal fågel. Men du vet att du ändrar dialekt. Du har väldigt stora problem med ditt ursprung. Ursprung, jag förstår inte vad du menar. Vad är det? Nu tycker jag att nu avslutar vi den här diskussionen. Nu bara sluta ligga med andras män. För då blir det så att du går omkring med exem i huvudet sen. Och okay. Det får du leva med, vet du. Går till frisören eller någonting. Du, lilla älskling. Nu. Du kallar inte mig för det där. Tvi på dig, ursäkta. Nu slutar vi fred. Jag ber om ursäkt totalt för att jag låg med andras män. Som kameramannens man här, där borta. Han är den här pojken där. Sluta kolla på alla små pojkar. Du, jag kollar bara på dig. Det finns ingen annan som existerar i min värld förutom dig. Och förutom de andra männen då såklart. Och bud. Buda hit och buda dit, ja. Ah, okej. Okay. Okej. Be om ursäkt. Jag ber dig om ursäkt. För vad då? För att jag gick runt och kollade på andras män. Och för att jag vanhelgade din tro. Och att du låg med dem. Och att jag låg med dem. Okej, jag ber om ursäkt. Ja. Du, nu tar vi en jävla vattenkaraff och fyller med vin. Så super vi till. Spring iväg bara. Hej då, tjena ling. Ting, ting, pling, pling. Tack för den här. Tack för den här. Håll käften på dig. Håll käften. Vi ses på YouTube. Du, nu är det så här. Sluta tjata, du så jävla manlig som den jävla fucking kameran. Nej, gränsar. Jag förstår inte vad han menar. Han bara tror att det är... Du, Nathalie eller Natalia eller vad du heter. Men du kan inte. Jag kan inte suttit här. Du, gränsar. Be om ursäkt att gå ut och hämta vattenkannan istället. Du, jag ska hämta vattenkannan strax med sig så här. Hon har inte till... Får man röka här inne? Nej, det får man inte. Men hon har inte tillräckligt med minne på telefonen för att du ska fortsätta spela in dina... Håll käften. Prateri. Får man röka här inne? Det får man inte. Får man inte det? Nej, puss och spill vart du vill. Hej då, YouTube. See you 2009.